Hej då, ska åka hiss. Första filmen med ny kameran. Kolla en. Oj. Här trycker vi den. Ner. Ska se. Ta hiss på motsatt sida. Den här tar vi. Personligt. Kan du sitta eller jag? Du kan sitta. Du kan sitta. Ja, du kan sitta med jag. Sitt du. Men vi åker först ner. Sitt du med jag. Kan man kansla? Sitt du. Vi tar den här. Vänta här. Men då har man man trycker här. Det är Conan, seriöst. Nej, vänta, vi trycker den ner. Nej, men ner, då får vi en annan hiss. Vi ska upp. Ja, men vi kommer få en annan hiss. Mm. Så som sägs här, modernisering. Men vi ska upp. Vänta, vilken? Ja, men den kommer ändå. Ja, men vi tar inte den. Kom, vi ska. Ta hiss på motsatt sida. Nu ska vi ta en svänghiss. Ta hiss på motsatt sida. Här är den. Du kan sitta, men jag... Sitt du med jag. Du får... Jag vill inte åka ner till 98. Vill du sitta då? Så får du... Då finns det... Då är 98 våningar. Ja. Så sen så är det så Conan Minus Space Sigma. De där våningshusen är det. Det där är inte Conan Minus Space. De där våningshusen är det. De moderniserade de 2003. Nu är det high speed. Okej. En. Två. Du sitta. Tre. Fyra. Men du får sitta. Fem. Han filmar sig nu. Sex. Sju. Så sen så här kommer han se det här. Nio. Tio. Och nej, jag tryckte på fem. Så. Tolv. Nu är vi bredda. Tretton. Det är min släpp. Fjorton. Nu känns det inte jag. Fem. Men inte du. Det går ju lite före till. Men det gör på när han typ. Det är för 15. Här är det helt mörkt. Vill du se en specialfunktion på dessa hissarna? Vi kan åka en våning ner med en specialfunktion. Titta här, hit. Nej men, titta här. Ja, extra lampor. Ja, titta här. Men ska vi åka en våning ner med en speciell funktion på dessa? Ja. Ska vi åka en våning ner med en speciell funktion? Ja! Det finns en specialfunktion. Sänghiss. Akutis. Trycka på den här. Nu får vi en speciell hiss. Då fick vi den här. Titta där nu. Sänghiss. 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 För jag trycker på den knappen där. Prioritet. Ja, det var en prioritetsfunktion, men vi åker bara en våning ner med den funktionen. Kan vi... Jo, den funkar, men... Jaha, det är ett sånt här snöre man drar det. De har inte jag lagt märke till. Det... Jag tryckte på den knappen. Vi åker bara en våning. En våning. Ja, för det är en specialfunktion här. Titta här. Titta där. Säng hiss står det där uppe. Sänghiss. Så åker vi upp med den här funktionen sen också. Sen avslutar vi dessa hissarna med att åka ner med den vanliga. Här är också sådana dörrar. Ja, det är sådana. Och där är en till dörröppnare, men vi ska inte dra. Titta, sänghiss. Åker den i sängmodet hela vägen ner. Ska vi åka upp? Ja, och så tittar vi på hissarna. Alltså. Jag vet inte om man ska häva armhävning, så det... Nu trycker vi här på den här konen. Ska se. Jaha, det är någon som begagnar den här. Den här måste... Eftersom den här sänghissen begagnas just nu så... Eller ingen begagnar den. Och nu öppnar du upp avdelningen. Ska man egentligen inte göra. Ja, men det trycker vi här. Hit. Vänta här. Är den låst kanske? Låst den? Nej. Inte in. Jag får trycka på den här. Ja, vi får trycka här. Här får trycka. Upp ska vi. Vi kommer få hiss. Hiss till höger. Och vi ska upp, tror jag. Hiss till höger? Ja, men vi ska upp nu. Ja, vi ska upp. Så den här specialfunktionen fungerar nog inte. Den där prioritetsfunktionen. Jo, här fungerar den. Nej. Det tror jag. Nej, upp. Oj.
Jo, säng hiss. Säng hiss. Så åker jag upp med den här sänghissen. Ja, men nu åker jag upp. Sitt du, men jag tar dig en sits. Okej. Du får lyxplatsen idag. 5 minuters filmen. Hur länge kan du filma med den? 30, men alltså vi ska filma andra hissar också. Ja, det kan. Nu ska vi gå och ta minispacerna. 4 gig. 30. Klar. Det är mycket. Så. Men om det börjar brinna så... Vänta, är det den som ser... Men ser du extra, Allan? Röst. Nej. Ja, men det var inte dessa. Titta här, det har nog varit alla hissar här för. Ta hissbord så att säga. Nej, jag vill inte åka där. Vill du åka en person hiss? Ja, vänta, nej, vi åker inte med samma. Så ner den. Så trycker vi på en annan. Men alltså, ja. Måste jag åka ner först. Mm. Slockna den här taghiss på motsatt sida. Den här, där är häftigt. Taghiss på motsatt sida. Visst är KNM så är det bra ändå. Visst? Vadå? Ja, men det är den där specialfunktionen. Som säger att, vilken fick vi då? Då var det den där bort. Då var det den. Då ska vi ta hiss på den där. Och denna gången får du lyxen. Ta jag lyxen. Det är en bok. Nu kommer jag snart göra Mio's His Adventures. Du ringade. Vad fort du. Nu ringade. De här var faktiskt snabbare. Ja, nu ring. Kompis ringa. Eller kunde ni sagt att vi var och filmade hissar? Kunde han fått uppleva det? Ja. En liten bit bara. Men de är ju episka. Den där har också en sån specialfunktion. Grejen är att vi är lite sent så allting kommer inte att gå till. Vi kan ju ta med honom på de här hissarna en dag. Och grämma mig ner för vi ska gå till gallerhissen. Nej, vi ska till RC-hissen nu. That's it.